Pythonprogrammering del 4. Räkna med Python. Jag skriver räkna med Python. Så. Kom inte med i programmet. Jag har ju hashtaggat det och det förklarar vad jag ska göra. Jag ska räkna med Python. Och då tänker jag mig att vi ska räkna ut arean på en rektangel idag. Då behöver vi skapa variabeln längd. Och jag ställer som en fråga vad längden på rektangeln är. Jag tänker mig till en början heltal och därför förklarar jag för Python att det är heltal. Och det gör jag med att skriva int, int. Och jag ska ställa frågan input. Och då kan jag bara skriva längden. Och sen får man fylla i längden. Mm. Och sen behöver jag veta bredden. Bredd. Och likadant här. Jag kan kopiera den. Så. Copy. Där. Och sen. Och då är det bredden. Så är det bara för oss att putta in värdena. Och sedan får jag förklara för programmet hur jag ska räkna ut arean. Och area får vi om den tar längd gånger bredd. Så. Och sedan ska det ju då skriva ut detta. Print. Så. Arean på rektangeln. Här. Så. Och sen skriver jag area. Sen kan jag skriva. Vi tar allt i kvadratcentimeter och skriver jag kvadratcentimeter där. Så. Sen måste jag förklara var vi har texten, var vi har strängarna. Det är sträng. Fram hit. Arean. Då kopplar jag på arean här. Och sen är detta text. Så. Så bör det funka. Då frågar jag här om längden. Jag frågar om bredden. Och datorn räknar ut, programmet räknar ut längden och bredden och sen svarar den. Arean på rektangeln är drutt, kvadratcentimeter. Vi testar och kör. Alltid spännande och ser om man har fått det rätt eller om det blivit något gälet. Längden börjar bra. Längden är 5. Bredden 8. Arean på rektangeln är 40 kvadratcentimeter. Bra. Jag kanske vill ha decimaltal när jag inte har hela centimeter. Då väljer jag att skriva float. Och förklarar jag för datorn att vi håller på med decimaler. Så då skriver jag float istället. Så kan jag skriva decimaltal. Får vi se vad som händer. Längden är 7,5. Här skriver man i komma. Skriver man som punkt för att det ska funka. Bredden. Ja, vi kan ju ta den 6,5. Och sen ska vi se. Arean på rektangeln är 48,75 kvadratcentimeter. Skulle ju också kunna, som vi lärde oss i förra delen här, gjort så här. Att jag sätter måsvingar. Så. Skriver det i texten, sätter måsvingar istället och sen skriver jag efteråt format tillkalla area. Så. Bra, där hjälpte mig programmet. Det ska vara stort A. Så. Att då i måsvingarna sätts arean in och arean är ju längden gånger bredden. Vi testar att köra det. Vi kan ju behålla 7,5. Bredden 6,5. Så, ska vi se. Så,
Fungerar likadant. Det är två sätt att skriva samma sak. Ja, bra.